Välkomna till Minnenas television och till Bergianska trädgårdens förnämliga anläggningar vid Frescati, strax utanför Roslagstull i Stockholm. Här får inga växter plockas minsann. Så här fås inga fodda blommor. Vill man uppleva sådana, då får ni följa med mig åt sydväst, om man säger så härifrån. Det hela började 1979 i Göteborg på Göteborgs journalisthögskola. Sen blev det lokalradio med närgångna intervjuer med makthavarna. Ibland lär dessa rasande ha lämnat studion i direktsändning. Och det var också där i lokalradion som han föddes, besserwissern Kurt Olsson alias Lasse Brandeby. Några år senare så gjorde Kurt Olsson dundersuccé på Göteborgska nationalteatern och på kabarettscenerna med tre damer. Och de tre damerna, de växte sen till en hel damorkester när Kurt Olsson tog över Sveriges Television med Kurt Olssons Television 1987. Varför nu Kurt Olsson? Jo, man ville hitta ett namn som var enkelt och rakt och mesigt och som ett namn som slår, för att nu citera radioproducenten Anders Wallhed och Lasse Brandeby själv. Varför det vi nu ska titta på från 1988 heter Fodda blommor, alltså det har jag ingen aning om. Men jag vet ju att Kurtan tog greppet direkt på publiken. Med bryllkräm i tuppkammen, med storrutig kavaj och med milda överseende ord, åtminstone till triangelspelande Gudrun. Vem har sagt till er att ni ska börja? Arne! Jaså, det har Arne! Och vem har sagt till Arne att Arne ska säga till dem att de ska börja? Men klockan är ju jättemycket, och nu är 20 över. Bry dig som han i Watford, utan kom här nu bara du. Vad har vi för nummer då? Jag är 1398. 98, ja. Kan ni resa lite på er då så vi kan se på numren här? 399. Ja, det är väl också konstigt att det inte finns några vaktmästare som kan lysa för en. Vad har du för nummer där? Tänk om det är onumrerat här nu. Onumrerat? På Nationalteater? Det här ser väl inte ut som någon nationalteater. Här står det press, det här är för oss. Här är våra platser. Om damerna ursäktar får jag lov att fråga vad ni håller på med. Ja, du gapar lagom det, för vi vet precis vem du är. Det är han. Det är Astas pojk. Ja, vi bodde på samma svalle, så försök inte du. Kan jag få en enda syl i vädret? Ja, jag pratar om ni ska vara här får ni gå hem. Va? Här kommer vi i tid. Och det gäller inte bara publiken. Det gäller er som är hemma vid mottagarna också. Och inte minst damorkestern. Ja, men kul. Får jag fråga en sak? Vad har ni varit hela dagen? Här har vi repeterat. Jag vill väldigt gärna att ni är här under de här repetitionerna. Jag tror att det är lättast om en bestämmer i en orkester.
Förlåt att jag är sen. Men jag har varit på triangelkurs i Borås. Du är inte sen. Du är inte sen, Gudrun. Sätt inte på din triangel nu bara. Så du... Är det okej? Okay? Gudrun. Kan vi... Blir du så himla galet här från början bara för du satte igång då? Ja, vi skulle ha börjat på rätt sätt. Kan vi göra så att vi kommer igång i tid? Ja, jag säger ju så det. Gör vi om allt detta från början igen. Men det var ju det jag försökte göra. Jag satte igång i tid. Musik! Så håller du på att snurra med. Du är fullkomligt vansinnig. Ja. Välkomna till Nationalteatern. Jag skulle upp dit och göra. Så det skulle det sett ut hela tiden. Nu är vi äntligen här. Kan du sluta slamna med stegar? För jag har lite grann att säga till. Ja, var ni imponerade? Ja, mycket. Och vad mycket folk. Prins Bertil sitter här. Lillbabs. Alla är här på en gång. Nu ska vi börja med ett tv-program. Vi har tagit hit en himla massa tv-kameror, sladdar och annat elände som vi ändå måste ha här. Det kommer att bli... Det har vi redan gått igenom. Vi går inte grundkursen en gång till. Men sladden med bilden går här. Och här står Bertil. Bertil, du är alltid med när det händer stora saker. Du var med i mitt förra program också. Orkestern, vet du? Så det är de som drar, ja. Står inte där, jag syns inte i bild om du står där. Jajamän. Hur känns det att vara med i mina program? Åh, det är underbart. Ja, det är fantastiskt att ha det här, Bertil. Om jag nu skulle bli himla sjuk och ramla samman här så är det bara för att jag är lite dålig, men det ska väl ordna sig. Jag vaknade i morse och var så himla förkyld, så det... Som rann ner här bakom näsan. Och så rinner det ner liksom. Ni hörde om jag gör så här. Så rinner det liksom ner här. Så växer det ut stora kulor. Du kan känna på halsen här. Har en på andra sidan också som inte är lika stor. Men den kommer så småningom. Hoppas jag. Ja. Har vi fått en ny dam i orkestern? Vad är detta? Han heter Ingrid. Mm. Och vem har tagit hit henne då? Arne. Alltså, det har Arne också gjort. Och Arne är duktig i detta programmet. Har du fått ordningsreglerna, Ingrid? Vi sätter in honom i dem så att vi får igång så han vet vad som gäller i en orkester. Ja! Nu är inte jag enda artisten i det här programmet, även om det skulle räcka lång väg. Utan jag har tagit hit några till för att jag ska slippa så här och tjata hela tiden. Och då tänkte jag att vi börjar nu med att presentera den första av dagens artister. Mina damer och herrar. Jerry Williams. Där kom den. It keeps raining and raining. Tears from my eyes. Since you're gone. All I do is cry.
Won't somebody help me? Somebody help me. Can't you see that my baby has left me? Gotta get, got, gotta get, got, gotta get, got, one, two, three, four! Gone. All I do is cry. Now won't somebody help me? Somebody help me. Can't you see that my baby has left me? She left me reeling and rocking, walking the floor. She left a note. Jerry Williams is a Swedish name. Why do you hate so? Är du Dalmas? Du är Dalmas. You talk in Swedish. Otroligt. Då kan jag också, det gör inget. Du har inget emot om jag också pratar engelska. Jag tycker i och för sig det är enklast att intervjua på engelska, för man får till svaren på något sätt. Men... Du, jag tänkte då, Jerry, om jag nu håller mig till svenskan. Var kommer du ifrån idag? Idag? Jag kommer från Stockholm. Stockholm? Vilket tåg var det? 1443? Var det det? Va? Nej. Det finns inte någon som är intresserad av sådana ja, frågor. Ja, det säger inte det. Om vi säger så här, vad kostar det att åka tåg från Stockholm? Jaha. Jag vet inte. Ska du ut och åka eller? Nej, nej, men jag tänkte om du kunde förklara, för kanske finns en annan som inte... Det är ju bra frågor. Ja, jag går upp på några hundringar. Ja, det är så det är himla. Får du betalt här när du är med i denna showen, eller så du klarar hemresan, eller har du fått en...
efter den här början som var på den förra låten. Det kanske blir avdrag. Ja, ja. Vi får se, vi ska snacka om det. Jag tänkte höra sig, det här är ju en himla kul grej egentligen med tv på detta sättet. För idag är du måndag. Fast programmet sänds på lördag. Så att om man säger så här, hej, välkomna. Om man tittar in i den som sänder där uppe. Så är det inte nu. Fast det var ju för en vecka sedan det här. Så att om vi säger så här, såg du programmet när det sändes sen eller? Jag vet inte. Så kan du kan ju inte fråga så. Det kan man väl fråga. Men herregud. Ja, men när detta sänds så sänds du. Då vet väl han. Jag vet eller hur ska. Ja, men när det går så går det ju. Nej. Ja, men de tror ju att vi är fullkomligt gärna. De som ser på det på utsidan. Om jag säger så här, vi behöver inte tala om för dem att det är måndag och de kan ju lika gärna tro att det är nu. Ja, men det vad ska jag säga då? Hej och välkomna, idag är det lördag, fast det är inte lördag utan det här är egentligen i måndags. Vi är fullkomligt idiotiskt, de kan ju inte hänga, bryr inte om det förresten, glöm vilken dag det är. Det spelar inte en roll för det ser likadant ut. Vad är det för dag då? När känns programmet? Det vet väl inte, jag kan väl inte hålla reda på allting. Håll, ja, så du såg inte programmet då när det gick? Nej, nej. Vad synd att du missade det för att man vet inte, det kanske blir bra. Jag tänkte så här, något mer som jag ville fråga dig. Jag tycker, är det något som ni vill fråga till Jerry eller som ni är intresserade av? Jag annars tycker jag vi kan det mesta om dig nu. Är det något du själv vill tillägga som du tycker att jag inte har fått med i intervjun? Jag har ingenting. Så, nej. Nej, men det är så man ställer rätt svåra frågor och då kan det vara lite svårt. Och få in dem så att säga. Har du något som du vill fråga mig så kan vi göra det. Vi kan vända på hela intervjun. Det är bra. Det är bra. Ja. Vad håller du på med nu? Men ta inte bort den, du jävla slag. Han kan ju snubbla på den. Ja. Du ska rångla till det. Då tänkte jag en sista fråga så här. Har du King Kreol? Ja då, jag har King Kreol. Ja, men jag tycker man frågar, men du skivas har du? Skivas? Ah, du kan ju svenska, din spjuver. Hur många plattor har du, tänkte jag fråga. Ja, det är en hel del. Har du King Kreol? Ja, jag har King Kreol. Jag har också King Kreol. Kan vi, damerna, har ni King Kreol? Ja. Det skulle vara så himla kul för att jag... Alltså jag sjunger inte bara Simantis längre utan jag... Bit lite modernare så jag sjunger Elvis Presley också nu lite, kanske inte så bra men inte så himla dåligt heller. Kan vi ta King Kreol tror du? Det skulle vara kul att sjunga. Ja, men vi pratar om detta och vi ska bara reda ut vissa saker innan vi kan sätta igång. Så att om vi gör så att vi sjunger King Kreol tillsammans, du och jag med damorkestern. Ja, det är bra. Kan du texten? Får se. Jag sjunger den på engelska, om ni inte begriper engelska så kan ni fråga någon som sitter bredvid. De kan säkert översätta för att det är lite så... Ja, är ni klara damer? Då tar vi King Creole med Elvis Presley, Jerry Williams och mig då som allihop på en gång. Börjar du eller ska jag börja eller? Du börjar, ja. Varsågoda. There's a man in New Orleans, a man that rock and roll. And he's a guitar man with a great big soul. He lays down a beat like a ton of coal. He goes by the name of King Creole. You know he's gone. Yeah, just like catfish on the pool. Yeah. You know he's gone. The hippie shaking King Creole. Creole. When the guitar dude, he does it like a fool. Then he hoos away when he gets the pool. He wants to know what can you think you do. He goes by the name of King Creole. You know it's gone. Jump like catfish on a pole. Yeah. You know it's gone. On the hippie shaking King Creole. It's you, Jerry. He sings some song about a cold at home. He sings some song about a jelly roll. He sings some songs about a meat and grease. He sings some blues about New Orleans. You know it's gone. Yeah. Jumping like catfish on the pool. Yeah. You know he's gone, the hippie shaking King Creole. Go! When he made him home, he killed him home.
by the name of King Creole. You know he's gone, gone, gone. The jumping like catfish on a pole. Yeah. Yeah. You know he's gone, gone, gone. The hippie shaking King Creole. Oh. You know he's gone, gone, gone. The hip shaking King Creole. Jättekul till den sista. Det är sådana rörelser som går hem. Ska vi snacka jobb, Jerry? I sommar kanske, vad gör du då? Ja, nej, vi har en liten snacka om lite jobb. Va? Vi har ju jättemycket att göra. Du kan ju inte bara gå iväg på det. Vadå, gå iväg? Ja. Jo! Då tänkte jag så här att vi ska spela upp ett videoband här. Jag har i de här programmen ett himla bra intervjuserie som har kallat Innanför skjortan. Och det är därför att man gärna vill tränga innanför skjortan på en del människor och hoppas att de håller sig där efter de frågorna de har fått. Vi ska titta på det bandet. Och nu, ja. Ta fram tvn. Ja. Under tiden medan Arne tar fram tvn så tänkte jag visa er hur ett sånt här instrument fungerar. Jag tror att väldigt många har sett dem på avstånd som damerna har här. Men jag tror att många tycker det vore himla kul att få reda på hur det fungerar när man spelar på en sån här. Jag kan väl börja visa då att jag putter in luft i det här lilla svarta som sitter här uppe. Och den luften, den går sedan genom saxofonen på detta sättet, vänder längst ner här. Och liksom putter ut sig där det stora hålet är i olika toner. Beroende på vilka knappar jag trycker här. Hur tonerna ser ut. Hur de kommer och i vilken ordning. Allt det där reglerar jag själv genom att trycka på dem. På detta sättet. Men det roligaste med just saxofonen är ändå, tycker jag, att här, om ni ser, får vi med den lilla runda ringen som sitter där. Har de svetsat på eller lödat på fast. Och så har jag här runt halsen ett litet snöre med en krok i ena ändan. Och den kroken kan jag köra in i den lilla ringen. Pip! Sitter den. Då har man den hela tiden med sig och behöver aldrig vara rädd för att man har slarvat bort den eller någonting. Jag tänkte att under tiden vi visar det här bandet så skulle vi kunna skicka runt den här till publiken. Sätt igång den här nu. Det är alltså den här första intervjun. Vi hade inte ordning den här studion när vi gjorde intervjun i måndags. Utan vi fick skaffa oss en egen reservstudio. Kolla. Ute på ett tak alldeles intill. Det kanske inte är den bästa miljön för att det går en motorväg alldeles intill. Det är tåg och annat elände som kommer. Och här ser vi då den soffan som vi då intervjuar här nu. Där står jag. Ja, nu kom det en bil för vägen och styrde. Där är jag och där har vi Arne. Och vi fick då baxa upp Malena Ivarsson som är första gästen här i soffan här. Själv sitter jag här borta. Det var ganska besvärligt att höra för vi fick gapa till varandra hela tiden för att vi skulle höra. Eftersom ni ser själva hur det surrar fram bilar här. Och här fick jag hjälpa upp Arne också för han kom inte upp i en sån här soffa själv för att filma. Ja, hej och välkomna till den här oerhört intressanta intervjuserien som vi har kallat Innanför skjortan. Vi har kallat den det därför att en och annan kommer nog att göra det efter de frågor som jag kommer att ställa och som kanske inte alltid är så roliga och lustiga att svara på. Vi har inte riktigt fått färdigt med studion ännu så vi får hoppas på att ni får hålla till godo med detta som det är här. Och med det vill jag presentera min första gäst, Malena Ivarsson. Sitter du bra? Ja, jättebra. Fryser inte? Nej, här är väldigt sensuellt och bra. Det låter bra. Jo, jag vill varna både dig och våra tittare kanske. För... Ah! Arne, sköt kameran. Jo, jag sa just det att jag vill varna både dig och tittarna att en del frågor kanske är väldigt svåra att svara på. Därför att jag vill väldigt gärna komma innanför skjortan på folk när man nu har dem här. Och riktigt förstå för att visa alla mina miljoner tittare hur det ser ut där innanför på den sidan. Är det okej? Det är rätt. Är det okej? Ja visst. Då vill jag ställa första frågan till dig. Har du koskräck?
Nej, det har jag inte direkt, men det är klart att det är väldigt trevligt att sitta så här med bilarna så man inte har en massa kor omkring sig. Ja. Är du själv rädd för kor? Ja, jag kan inte påstå att jag tycker om dem så väldigt mycket, så jag brukar ställa den frågan. Jag tror att det är nämligen så att väldigt många människor går omkring och har koskräck utan att de vet om det själva och går omkring med de besvären. Vad tror du att det beror på då, att du har koskräck? Förlåt, nu hörde jag väldigt dåligt. Vad tror du att det beror på? Har du någon teori om vad det kan bero på? Nej, det är väl bara som vissa människor har och andra har det inte. Jag tänkte på, i dina program som du brukar sända då, så har du väldigt mycket saker som står där och buskar och töfsenöfsingar och sånt här annat konstigt. Ja, bröst och penisar och ögon och munnar. Skjuta till. Och tåget som gick förbi. Jo, jag tänkte på det sånt. Och när man ser då hur du sitter mitt i alltihop detta. Nu har jag inte själv sett programmen, för jag tittar inte på den typen av program. Inte det? Utan det är en granne till mig som har sagt till mig att ställ gärna den frågan, för att han har antagligen sett dem och berättat för det. Men jag tänkte fråga dig sen, när du sitter mitt i alltihop detta, känns inte generande då? Nej, jag tycker det är en trevlig omgivning. Hur tycker du det känns att sitta här? Det här tycker jag är en alldeles utmärkt. Jag tycker det känns ensamt. Kan du inte komma över hit? Vad sa du? Kan du inte komma och sätta dig här istället? Ja, jag sitter kvar här för att jag har... du vill ha kontroll över tågen? Just det. Ofta är det ju sådana saker som du pratar om som man inte pratar om. Ja. Så jag pratar inte gärna om just de sakerna. Och skulle jag göra det så gör jag det inte i tv, utan då gör det... på rätt plats, i rätt tid eller något liknande. Varför vill du inte prata om de sakerna? Jag tycker att sånt har man väl nog av ändå. Vad jobbar du med egentligen? Jag är ju sexrådgivare. Så? Du hade ju lite problem med ståndet, var det inte så? Nej. Det var inte så? Nej, det kan jag inte... påminna mig på något sätt. Kan du berätta lite grann när folk kommer upp till dig hur de är då? För det mesta så har de då levt med ett problem rätt så länge. Som otrohet till exempel. Det kan rubba ett pars förhållande rätt så rejält om den ena parten är otrogen. Är det vanligt att folk är det? Ja, när de kommer upp till dig? Det vet man väl inte riktigt hur pass vanligt det är. Om man går på undersökningar så verkar det som att var fjärde kvinna säger att hon har varit otrogen och var tredje man möjligtvis. Men det där är så osäkra uppgifter. Är det med varandra då på det viset? Eller går det till? Nej, då har de ju hittat någon annan med. Var fjärde kvinna och var tredje man, jag menar, är det med varandra på något sätt då som de håller på, eller hur? Ja, de väljer ju då någon i sin omgivning som de är tillsammans med kanske. Eller på arbetet, eller... Vad sa du att? Eller på arbetet. Musiker är ofta väldigt otrogna. Jaha. Hur har du det själv? Är du inte lite förtjust i Gudrun? Vad skulle du vara om du inte var du? Ja, det kanske varit Kurt Olsson. Du skulle varit det? Ja. Ja, inte vad du skulle vilja vara, utan vad hade du varit om du inte var du? Ja, det kanske sitter där då. Ja, Malena, jag tycker att vi känner dig ganska väl nu. Är det något mer som du själv skulle vilja ha sagt innan vi stänger det här innanför skjortan? Nej, vi kan ju träffas sen efteråt och fortsätta att prata om det här. Då tror jag att jag tackar dig med detta och hoppas att du har haft en trevlig stund här uppe på taket. Ja, väldigt sensuellt och skönt. Ja. Så det var den. Det är färdigt. Ja. Det var bra. Fint då. Ja, jag tar ut den. Det är klart att det är jag. Tänk vad check hon är ändå, Malene. Check. Det är alltid det första ordet man tänker på. Förresten så tycker inte jag det är samma utan handen där, du vet. Nej, med sladd och stackaren, men det var för kallt för honom där uppe. Ja, det tror jag. Han är ju nästan naken ju.
Finns det möjlighet för mig att få en enda syl i vädret i det här programmet? Prata du, Kurt, prata du bara. Ska ni ta hand om allting? Nej, nej, prata du bara. Nej, ja, vi kan välja, vi kan byta plats, så kan jag sitta och titta på det här istället. Det vore himla käck. Jo, visst var det en spännande intervju på många sätt. Och att krypa på det sättet in och luska och dra fram det innersta hos människor, det tycker jag att jag har som uppgift att fylla. Och tycker ibland att jag lyckas ganska väl. Det är ibland som man tvingas ställa ganska hårda frågor och det känns inte alltid rätt i kroppen på en. Man kan lida själv av det ibland, men det är sånt man får ta. Ja! Arne! Vad händer nu i programmet? Jag har ingen aning för att jag vet. Jag kan inte hålla i allt. Nu får vi vara tysta, för nu blir det sån stämning, vet du. Det blir så vackert, vet du. Kom, ska du få. Kom. Oh. Nu blir det, vet du, Ulf Dageby och Skymningsorkester. Har du några problem? Vi går bakom och sätter oss. Har du några problem så finns vi inne i stenen. Du vet ju.
publik. Ni har gjort en egen låt. En emotstridig och tvär. Ni förstår den inte ens själva. Men den går ungefär så här. Ni susar i rören och i min wah-wah-pedal. Rotten säger face cool och fingrar på sin cymbal. Då kan vi plötsligt få för oss att vårt garage är en slags borg. Spela vår låt igen för att dränka vår konstiga sorg. Vårt garage. Och vi ser inte längre någon skillnad på natt eller dag. De har blivit mycket högre nu. Alla dova ljud från stan. Ni kan höra tydligt hur tänder krossas mot en trottoar. Det kommer steg genom väggen och ormar under vår dörr. Gitarren skenar på maxvolym. Poinget är som förr. Som förr. Spela
För att höja den kulturella nivån på det här programmet har man upprepade gånger bett mig att inte komma hit. Man har preparerat en bil, ställt sig i vägen för mig, kidnappat mina sällskapsdjur, vandaliserat min snäcksamling och andra hemskt otäcka tilltag används för att uppnå dessa, som man i yttersta kulturelitkretsar menar, ädla syften. Nu har det inte gått, jag är här ändå, och jag har ju naturligtvis inte kunnat gå opåverkad genom denna skärseld. Därför ska jag nu be att få läsa ett stycke ur nästa års Nobelpristagare Bengt Brunte Bondeblads ännu icke påbörjade roman Bara ben. Alltså Bara ben av Bengt Brunte Bondeblad. Bakom brödbutiken bodde Baskerbusses båda bröder, bröderna Basker. Brödernas båda brädade beundrarinnor brukade besviket begagna brödbutikens bullar. Bullarna bakade Baskerbusses bas bagare Basse. Baskerbusse bodde bredvid brödbutikens blå bullbyggnad. Baskerbusses bröders brädade beundrarinnor bodde båda bortom bergen besynnerligt billigt bredvid Biff-Bertils bastanta baconbod. Byxbeklädd blott bak till beslöt Baskerbusse besöka Biff-Bertils baconbod. Bilen brummade bort bredvid belgiska bananbolagets blå byggnad. Bortom B-lagets bizarra basarer. Bortom bingobrudernas beklämmande bastubad. Bortom brottarnas bökiga bryggor. Betongen brusade bredvid bilen. Behärskat bromsade Baskerbusse bakom bankbudets bärsa buss. Bankbudet betraktade Baskerbusse blygt. Baskerbusse besvarade bankbudets blick. Bakom balkongbrokaden beskådade båda beundrarinnorna besöket. Baskerbusse bar buttert bort bilen bakom Biff-Bertils baconbod. Bland bilvraken bakom baconboden brukade Biff-Bertil bygga billiga bidéer. Braket blev bedövande. Bänd bort Bentlyn, brölade Baskerbusse besatt. Bankbudet bajsade baken brun. Båda beundrarinnorna bantade bort brösten. Bagarbasse bakade betydliga bullar. Baskerbusses båda bröder byggde breda båtbrigader. Baskerbusses bedövande brölande bekom bara bredvidboende bäcks bortskämda bleka boxer. Man står så här och tittar ut över en sån fin och intelligent och vacker publik som har samlats här, så faller visor in i huvudet hela tiden. Och jag tänker då särskilt på en som är gjord av han, Jacques Brels bror, Kjell Brel. Under en filt i Madrid ligger en flicka på glid, tittar på mannen bredvid. Under en filt i Madrid, bakom ett berg i Genève, där får en moder ett brev från hennes dotter på glid. Under en filt i Madrid, framför en stolpe i Bonn, sitter det nu inte någon, endast en tom lakaron. Framför en stolpe i Bonn, men där i vindarnas dröm fladdrar ett brev från Genève, postat någon gång i Bretagne, doftande billig champagne. En bordell i Borås smörjer en herre sin trås. Bakom ett skjul i Tashkent, där står ett fönster på glänt. Någon har kastat ett skal genom en jak i Nepal.
ingenting är som det skall. Solen är blott en marschall. Och själv är jag blott en kostym. Mamma är bara parfym. Pappa förspiller sin tid. Undren till i Madrid. Under ett lakan i Prag. Där ligger en kvinna och jag. Sängen är full av resor. Sången jag sjunger är svår. Omöjlig att komma ur. Jag vet då fan inte hur. Orden får snart inte rum. Jag får väl sjunga mig stund. Tonerna trängs i min gång. Sätt mig på tåget till Rom. Jag låt mig få sluta min tid. Andren fyllt i Madrid. Claes Eriksson från Galenskaparna. Du är inte galen nu, va? Jo, jag tänkte också när vi ändå har dig här att man skulle ställa några frågor till dig. Så jag har stått och funderat på det där bakom. Jag hittar inte en enda fråga. Har du någon som jag kunde tycka jag skulle vilja ställa? Men det, har du någon själv som du skulle vilja att jag ställde? Det är liksom enklare om du... Ja, du kan ju fråga hur du tror att jag tror att du har fått håret att stå så. Ja. Nej, det är ingen bra fråga. Nej, den är väl kanske inte så himla bra. Om jag frågar dig istället så här... Ja, det är inte så fel på frågan. Förresten så. Nej. Vi kan ta den förresten. Hur tror jag att du har fått håret att stå så? Alltså på mig? Eller nej, det var fel. Hur tror du att jag tror att jag har fått håret att stå? Nej, hur tror du att du tror att jag får håret att stå? Man säger så. Kan man få höra frågan en gång till? Ja, ska vi se. Hur tror du att jag tror att du... Eller hur tror du att jag får... Hur tror jag att du frågar mig hur jag får håret att stå? Det tror inte jag alls. Nej, jag hade hoppats på det svaret, för jag visste inte riktigt vart... Nej, jag hade också hoppats på den frågan. Det har gått och väntat för länge. Ja, är det något mer intressant du har att säga? Men... Det är väldigt oroligt att vara här. Ja. Kul att höra det. Ja, det är alltid oroligt att vara här. Ja. Då ska vi se. Är det någonting mer som jag vill ha till? Vad tittar du på? När jag tänker så brukar jag ha blicken fäst upp och tänka så här. Är det någonting mer nu jag skulle ha sagt när du ändå är här? Nej. Nej, jag tror att det är bra. Nej, det är skönt. Ja. Skönt att höra. Tack. Kom undan ganska lätt, tycker jag. Annars brukar jag... Jag skulle gärna vilja vara med i den här intervjuserien innanför skjortan annars. Ja, just det. Jag har väldigt mycket innanför skjortan. Det har du. Ja. Ja, det är jag himla glad för att du säger det. För det är väldigt svårt för många att få fram just det. Många vågar inte prata om det. Nej, jag vet det. Många, men jag har inte svårt för det. Utan jag pratar gärna innanför skjortan. Ja. Det tycker jag är järvt sagt av dig i ett sånt här program att tala om att du... Att du känner på det viset. Ja. Vi ska se. Tack för det orden. Vi har så himla många. De står på lång rad, alla som vill vara med innanför skjortan. Men vi ska se, Claes, om vi inte ska kunna få plats för dig där. Jätteskojigt att du säger så. Tack ska du ha själv, du. Ja, tack så hemskt mycket. Du kan ta den dörren. Nej! Det är det jag nu stör. På trappan. Claes Eriksson. Dagens tävling. Det är himla spännande. Vi tänkte nämligen så här, hur många kottar finns det egentligen på ett träd? Ja, det är det vi tänkte ni skulle räkna. Hämta kuvertet där ute. Ni ska helt enkelt bege er ut i skogen, räkna kottar på det träd som ni tror att det finns mest kottar. Ni räknar kottarna, skickar det till oss. Hur många kottar ni såg på det trädet? Skicka inte in kottarna, för de vill vi inte ha, för det blir så himla mycket kottar. Bara en siffra är vi intresserade av. Ni skriver till Fodda Blommor, Nationalteatern. Resten står här nere på kuvertet, färdigt och klart. Och så skriver ni här uppe i kanten. Där. Kottar. Och så då hur många ni har hittat på det trädet. Och den som har hittat flest kottar,
kommer att få ett jättefint pris nästa vecka då, om ni har fått in svaren i tid. Annars får ni ju vänta, eller då får ni räkna om dem igen, eller ni får göra hur ni vill. Det blir så himla att ta ut i kuvertet igen nu. Var det bara gran eller gick det metall också? Nej, det var bara granar det gällde den här gången. Men du får gärna räkna tallar för mig. Du kan räkna både tall. Alltså jag trodde det var kottarna. Nej, men jag säger... Kan det vara 3 000? Det kan det säkert vara, både 3 000 och 8 000. Jag har ingen aning om det. Det är det vi försöker ta reda på. Ja. Det är bra, då har vi förstått. Men varför går du inte ut och räknar alla träd som finns? Räkna träd, jag är inte intresserad, men ni kan väl gå ut och räkna träd. Räkna både kottar och barr. Det rör man inte ett dugg. Skriv det du. Ni får räkna precis vad ni vill. Ja, det är fint. Kottar och barr då, ja. Men då skriver vi det på olika ställen, hur många barr och ja, många kottar. Ja, det gör vi. Om ni skickar in barr, då skriver vi det i andra hörnet. Och så skriv då gärna att detta är barr och inte kottar, så vi vet vad vi har att rätta oss efter. Ja, det är käckt. Sen bryr vi oss inte om det ändå, det alltså, för barren stryker vi dem. Vi är inte intresserade av. Så man behöver inte räkna dem? Nej, man behöver inte räkna dem överhuvudtaget. Man behöver inte delta i tävlingen om man inte vill heller. Nej. Det är helt frivilligt upp till var och en. Alltså det är det, ja. Är damerna klara över våra reglerna nu? Jajamän, tack ju. Att det ska ta sån fruktansvärd tid att förklara en sån enkel sak. Du kan inte tänka dig att du var lite otydlig från början själv? Nej, det kan jag faktiskt inte tänka mig. Att jag var från början själv. Då ska vi ta och sjunga en jättefin slutlåt. Det här är allsång. Alla får vara med och sjunga den här låten. Vänta. Kan vi få alla? Ja, jag har texten här, förstår ni. Ni ska sjunga den här grejerna. Lördag hela veckan. Lördag hela veckan. Lördag hela veckan lång. Hela livet blir en dans. Allt blir bara lek och sång. Lördag hela veckan. Lördag hela veckan. Lördag hela veckan lång. Lördag hela veckan lång. Till nästa gång. Där ska ni sjunga refrängen. Ja. Och så sjunger du de här verserna. Ja, det vet jag att jag sjunger de verserna. Men tror du att de kan detta nu? Ja, herregud. Kan vi få alla på scenen? Alla som har varit med. Kom här nu, pojkar och flickor. Kom här. Så ska vi ta den här himla käcka låten. Ställ dig här på några fräcka. Ja, visst. Ta en liten sån halvmånad. Så får ni med på refrängen. Ja, visst så. Jag har refrängen här också. Och de kan den redan, så att det... Ja, det är bara för oss att... och med det så säger vi att Podda Blommor är slut för den här gången. Vi återkommer nästa lördag igen med ett jättespäckat program. Nya innanför skjortan. Nya artister har vi. Och vi själva är med här som vanligt, och damerna och allt detta. Men det får vi väl ta som det är på något sätt. Så varsågoda damerna, då börjar ni. Söndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, hela veckan lång. Jämt när mörka skyar sänker sig, jämt när solen går i moln för mig, hoppas jag att regnet snart tar slut och att blommorna slår ut. Då blir det lördag hela veckan, lördag hela veckan, lördag hela veckan lång. Hela livet blir en dans, allt är bara lik och sång. Då blir det lördag hela veckan, lördag hela veckan, lördag hela veckan lång. Lördag hela veckan lång, nästa gång. Händer det att du far långt om bort och att jag kan få följa dig? Du kanske livet allt för trist och kort. Tills vi möts igen min vän. Då blir det lördag hela veckan, lördag hela veckan, lördag hela veckan lång. Hela livet blir en dans, allt är bara lek och sång. Lördag hela veckan, lördag hela veckan, lördag hela veckan lång. Lördag hela veckan lång, nästa gång. Om du bråkar någon middag kväll, blir jag ledsen, arg och sur på dig. Men så ångrar du dig och blir snäll, ger mig blåbjärn i grej. Då blir det lördag hela veckan, lördag hela veckan, lördag hela veckan lång. Hela livet blir en dans, allt är bara lek och sång. Då blir det lördag hela veckan, lördag hela veckan, lördag hela veckan lång. Lördag hela veckan lång, nästa gång. Lördag, lördag, hela lördag veckan lång. Hela livet bara dans och sång. Lördag, lördag.
nästa gång. Tack ska ni ha! Damorkestern, varsågoda och reser upp. Bocka nu som riktiga karar. Bra fläckor. Tack så hjärtligt. Bra Ingrid. Det var Fodda blommor det från 1988 från Göteborgs TV med Lasse Brandeby som Kurtan Olsson, med Anki Rahlskog som Gudrun och med triangeln, med Hans Viktorsson som den ständigt hunsade Arne, för att nu bara nämna några från Nationalteatern i Göteborg som medverkade i den här serien. Att gästerna ibland hade väldigt svårt att hålla masken, det märktes väldigt tydligt på Jerry Williams när de sjöng duettsång King Creole, Elvis King Creole. Alldeles utmärkt, tyckte jag. Annars var det ju Siv Malmkvist-låtar som gällde för Kurtan. Och det hade Siv inte dugg emot. De uppträdde tillsammans med damorkestern i en annan blomsterprakt, nämligen på Trädgården i Göteborg på hösten 1988. Och sen är det kanske värt att minnas den sanslösa parodin på TV:s djupintervjuer med två dvärgar i jättemöbler i en brusande trafik. Ja, då ska vi lämna Bergianska trädgården med sina fina blomsteranläggningar. Där gäller inte några fodda blommor som sagt. Här kan man bara njuta av blomsterprakten.